løse. Han gjorde det innom to år. Ja, ja, ett år. Ja. Innom ett år? Mm. Ja, det var väldigt dåligt. Dåligt, det var bra. Ja, men just ett år. Det är imponerande nästan. Jag gjorde det två gånger på varje tre månader. Sen tog vi börja ta det lugnt. Fick du papper och ville hon prata med dig? Ja. Jag har också fått gjort. Jag har frågat om körkort. Gick du dit? Ja, jag var tvungen. Nej, man var inte tvungen. Nej, men jag var tvungen för att det var körkortsärende. Ja, var det tredje gången? Det var två. Nej. De var inte tvungen. Nej, jag var tvungen på den tredje. Då lurar de. Då är det rätt om det förra, för när jag var på det där. Kom igen, Tolle! Ja! Det ska vara kul att lyfta! En till! Pusha!